ni bra? Ja! Har ni kul? Ja! Har ni generande hårväxt? Ja! Det var lite så här, ja, det är lite så. Det är ofta någon kvinna som brukar säga, ja, vad fan har jag sagt ja till här nu? Jag frågade på Norra Brunn för någon månad sedan, så var det en kvinna, hon sa, du är där, du sitter upp igen. Och hon bara så här, ja, hon! Och så pekar på henne. Och jag bara, ja, känner ni varandra? Ja, vi är bästa vänner. Inte nu längre, tror jag.